allesammans och välkomna till Kökets middag. Idag så ska jag bjuda på ett recept som kan vara toppen att laga ikväll. Eller varför inte imorgon när det är midsommarafton. För jag ska nämligen göra en helt ny sorts sill. Den här sillen kommer att ligga i en härlig, krämig, lite het koreansk sås. Och så kommer jag också servera potatis till som kommer att vara både kokt och rostad i ugnen tillsammans med en brynt smör med soja och vitlök. Visst låter det fantastiskt spännande och gott. Jag sätter igång med potatisen först för det är den som tar längst tid. Potatisen den är redan kokt och ligger nu på en plåt. Den kommer jag bara trycka till lite med en potatispress. Och sen så kommer jag ha i det här härliga brynta smöret. Och då så smaksätter jag smöret med soja och med sesamolja. Och sen så kommer jag gå i också med vitlök här i. Och sen allt det här ska då hällas över potatisen. Och så kommer jag också att strö på sesamfrön. Och så kommer jag poppa in det i ugnen och så får det vara där tills det blir en härlig krispig yta. Man kan ju välja egentligen vilken potatis som helst i det här. Det blir lite olika resultat, men alla resultat blir faktiskt goda. Så allt ifrån då som jag har här, fast helt vanlig potatis till mjölig potatis. Men det funkar också med färsk potatis. Blir som sagt bara lite annorlunda och lite olika resultat. Men supergott alltihop. Den här potatisen kommer att vara fantastisk ikväll, men supergod även med allt annat grillat ni kommer att äta i sommar. Nu ska jag börja göra själva såsen till sillen. Och själva basen till den är majonnäs och den ska ju bli alltså krämig. Och då är basen majonnäs och sen så är det då crème fraîche. Utöver de här två krämiga komponenterna så kommer jag också ha i soja. En liten skvätt. Och även gochujang som är fermenterad koreansk chilipasta. Lite socker för sötma och sen så kommer det också vara i vitlök, ingefära och salladslök och äpple. Och sen så klart till sist sillen. Nu är själva grunden till sillen klar och den här såsen är så himla god. Jag kommer också bara ha i salladslök, äpple och 5 minuters sill. Och sen så är det hela klart. Men om man är sugen på en annorlunda och väldigt smarrig grillsås i sommar. Så gör man precis det jag har gjort fram till nu. Lägger i salladslöken men skippar äpplet och sillen. Så har man en annorlunda supergod grillsås. Jag älskar verkligen den här potatisen. Den doftar så gott. Och jag kommer lägga dem i botten på tallrikarna som jag ska servera sen. Och så kommer jag toppa med sillen. Och jag måste bara smaka av den här. Och den är ju väldigt god. Lite annorlunda. Men väldigt god. Jag tänker tillsätta lite mer chilismak och hetta från Koshogado som är koreanska chiliflakes. De är inte jättestarka alls utan ger bara en angenäm liten chilismak som jag tycker är härlig. Så det kommer jag röra ner lite av den också där i. Och sen så kommer jag servera detta med lite grönsaker på toppen som är krispiga och härliga. Och då är det kålrabi och rädisor. Och så kommer jag också ha lite manchesallad för det blir extra fint. Gräslök och sen så lite krossade chips också på toppen. För då får man massor med olika sorters konsistenser på en och samma tallrik. Receptet på denna annorlunda, jättegoda rätten den hittar ni på köket.se och jag önskar er en fantastisk dag idag, men ännu bättre imorgon. Hejdå!